god afton, eller god morgon, beroende på var man befinner sig i världen. Vi ska börja direkt med en sammanfattning av dagen, och då lämnar jag direkt ordet till Johan. Tack så mycket, Lorenz. Jo, så här idag har vi bland annat varit på en session av förhandlingarna som handlade om juridiken kring LCA-delen. Vilket kanske inte låter så jättespännande, men det handlar alltså om hur man ska utforma den juridiskt bindande delen av det avtalet alltså. Det handlade till en stor del om ett förslag som lades fram av Grenada, som representerade då gruppen av små nationer och önationer. Och det förslaget gick i korthet ut på att man vill ha ett bindande avtal till nästa år 2011. När förhandlingarna sker i Durban i Sydafrika. Och det här var någonting som en del länder motsatte sig ganska hårt. De var mer inne på att det viktiga är att förhandla fram ett innehåll i LCA-avtalet innan man sätter någon tidsgräns för när liksom det ska bli ett bindande avtal. Så det var lite debatter fram och tillbaks, men det var ganska intressant att se hur vilka olika positioner som finns. Lawrence? Ja, tack. Då ska vi se. Som en del av sammanfattningen ska vi också benämna ekonomidelen, som ju är brännande aktuell, vad brukar man säga? Ja. Här kommer det. Hallå! Nu står jag här med Kalle Jakobsson från Svenska kyrkan som är här. Och du följer ju finansieringsdelen ganska bra, har jag förstått. Och då undrar jag först och främst, den här första veckan som har varit, vad har hänt på det området, kan man säga, kortfattat? Ja, det som har hänt är att det utkristalliseras en text som ordföranden har lagt fram, som är ganska tydlig när det gäller vilka olika alternativ det finns. Det tråkiga svaret i byråkratförhandlingsspåret. Men där blir ganska tydligt om vilka alternativ det finns kring summor. Det finns en del alternativ kring en ny fond, hur en sån fond skulle kunna styras, vem det skulle vara ansvarig för, vem som skulle få inflytande och sådär. Så jag tycker att man har renodlat alternativet till den här texten som har tagits fram. Okej, om vi säger så här då. Vad kan vi hoppas på rimligen få ut av det här mötet? Överlag då, när det är slut, vad kan man hoppas på? Liksom? Ja, när det gäller finansieringsfrågorna så är alternativet väldigt stort. Man talar dels om att man ska ha avsätta 1,5% av de rika ländernas BNP till åtgärder i fattiga länder. Andra alternativet är 100 miljarder dollar som fanns i Köpenhamnsakkordet. Och jag tror att det bästa vi kan hoppas på är tyvärr att man slår fast den här 100 miljarders summan. Det kan vara en vinst att vi får en bindande summa. Men däremot finns det stora osäkerheter. Vi vet inte vad nya additionella pengar betyder i praktiken. Kanske tar alla länderna biståndspengar eller ger lån eller finansierar genom lån, vilket EU har gjort till 50%. Men tyvärr så kan man bara hoppas på den summan liksom. Och sen så när det gäller fonden så tror jag man kan hoppas på att vi får till en process som visar hur en ny fond skulle kunna skapas, vilket behov det finns. Och förhoppningsvis så kan vi få en del tydlighet kring att Världsbanken inte får ett stort inflytande över de här pengarna. Att Världsbanken kanske bara används som kanal för pengarna, inte som inte kan styra pengarna i sig liksom. Något åt det hållet tror jag vi kan hoppas på. Tack så jättemycket. Och efter en bejublad premiär av våran fantastiska spanska lektion här med Lorenz häromdagen så går vi nu vidare med del 2. Juan Sabines. Det betyder mustasch. Byråkratika. Det betyder miljonprogram. Los mangos. Det betyder plommon. Las Palmas. Det betyder ju Mallorca. Floresta. Det betyder Sverigedemokrater. Ejercito Mexicano. Det betyder man med tupp. Och kanske det mest spännande, eller mest aktuella för svenskarna. Hur har den svenska delegationen skött sig hittills? Och vad kan vi hoppas på i framtiden?
Så, vad, kan man sammanfatta vad den svenska delegationen har gjort hittills? Går det att göra det? Eller, och vad kan man hoppas på att de gör i fortsättningen? Vad ser du att de borde göra? Jag har faktiskt inte detaljerat koll på hur delegationen har skött sig i alla frågorna. Men det är ju... vi var väl överraskade över att man på något sätt har tyckt sig kunna acceptera att CCS förs in i CDM. Det är tekniskt förstås, men den som vet om det här vet förstår att det är väldigt problematiskt. Vi har förklarat det tidigare. Ja, så där får man ju försöka skärpa sig och revidera sina positioner. Sverige och EU har fått ganska mycket kritik också för hur man driver skogsfrågorna, hur man räknar på skogen, som är en väldigt stort sån här kryphål under Kyoto. Så det är en viktig fråga. Likaså behandlingen av ett annat kryphål, hot air, där Sverige inte har varit helt tydlig alls i att, så att säga, och jag förstår, täppa till det och hindra att man använder de här krediterna. Och sen så hoppas jag att Sverige verkligen står fast här när det gäller den här fonden, av att den måste ligga under konventionen och att Världsbanken inte ska ha någon betydande roll i det här. Det tror jag det är en förutsättning för att den ska kunna fungera bra, men också för att få med sig u-länderna på det hela. Det är ett viktigt. Japp, och här sitter jag och har inte sagt någonting. Och det beror ju på att jag inte gjort någonting spännande idag, utan jag har bara packat. Så jag ska tillbaka till Sverige och frysa häcken av mig. Så ja, vi ses snart. Men resten av redaktionen är ju kvar, så att fortsätt titta.